Dualdi Gaming Extra! Hej hej och välkomna till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och GTA Söndag! Hej Christer Pettersson! Hej, vad fan jävlar vad vi ska dricka! Så låter han lätt. Ja, gör han. Vi ska köra någonting som heter Welcoming Party börjar vi med och sen får vi se vad som händer. Matchmaking off... Okej, matchmaking... Nej, inte öffnen. Står öffnen där uppe. Men det kanske men inte spelar vi någon är ju fem stycken och två lag. Ja. Jag väntar på och med mig idag har jag... Och just det! Idag har jag... Madelus! Hej! Softis FFS! Hej! UF6M! Hej! Och Freak Freddy. Hej. Oj, kommunalarbetare. Jädrar. Vi ser ut som bröderna Rangedal eller något. Monkey. Kisse. Kisse miss. Åh, den där vill vi ha. Den blåa. Med hundarna här. Den kör vi, sådär. Nu kör vi, varsågod. Vad är det vi ska göra? Jag och Freddy ska jaga er. Jaha. Ska vi skjuta eller köra? Ni ska köra och skjuta. Okej. Köra och skjuta. Yeah, yeah. Köra. Ja, jag ska se vad det står. Det står... nu står det. Nej. Take out the beast. You are the bodyguard. Jaha, ska jag hoppa in i den här? Ja, vi ska skjutsa Softis till... Så Softis är businessman. Softis kör. Ja. Okej. Ja, precis. Escorted businessman to his mansion. Ja, det står ju samma för mig. Ja, precis. Ja, men inte den, vad heter det? Nej, han är bak! Vi måste vänta på han, ja. Collect the businessman. Ja, han är en blå cirkel där för oss. Vi missar honom. Ja, han sprang mot bilen i början. Jag trodde han var sån här i elakt typ. Jag trodde det var Softy som var businessman. Ja, jag med! Eftersom han sa att han var det. Bra start på jobbet. Så, kom nu, businessman. Kom nu, lilla gubben. Hoppa in i bakluckan. Och jag tror vi spånar om vi dör. Bra. Okej, ja. Nia, inte vi, antar jag. Det vet annars, jag. Annars tar du ju aldrig slut. Nej, men fisk... Dör businessman så har du kört. Ja. Men om jag dör då? Jag vet inte. Så tror jag inte du respawnar. Nej. Vi får se helt enkelt. Ja, så har det inte varit på de här andra jag har kört med versus. Men tänk om jag råkar skjuta honom här i bilen då? Ja, det tror jag inte du kan faktiskt. Okej. <Okay. Nej. laughs> Det är som i Pulp Fiction. Ja, nu kommer de på andra sidan här. Ja, i baksätet där, ja. Ja. Ja, jag dog. Nej, jo, jag dog. Jag tog det. Vad gjorde du? Vem tar över då? Nej, men... Jaha, det var du som körde. Jaja. Ja. Jaja. Jag tar över här. Jag spånar i en annan bil här nu. Skjut! Men vad fan, det kommer gubbar överallt här. Ja! Det gick fort. Bra jobbat. Oh my god. Jag bara stod och mepprade sönder den där bilen så det inte fanns nog kvar. Hade du inte hjälm på dig, Softis? I bilen, nej. Ja! Ska nej. Ska du skjuta på ett stolskott? Ja, ja, det finns ju en skottsäker hjälm. Ja, okej. Okay. Fast den är ju inte sån hjälm, det är ju sån här militärhjälm typ. Ja, man ser militärisk ut helt enkelt. Ja, det är ingen motorcykelhjälm. Nu ska jag och Freddy ta och eskortera en businessman då. Jaha! Medan... Då är det ombyta roller nu alltså? Jajamensan. Okej. Okay. Ska vi åka samma bil alltså? Exakt. Exakt. Okej, okay, så det är bara att ta något här och dra liksom? Ja. Du får köra. Ja, yep, taget. Take out the businessman. Jajamän. Vart är businessmannen då? Ja, han springer runt här lite och han är lite... Han får öppna dörren själv till sin jävla bil. Ja, längst bak. Är det businessman som är röd eller? Ja, exakt. Ja. Han ska vi dräpa. Vi må dräpa businessmannen. Jo! Varför kan man bara ha pistol inne i bilen? Ja, men vi hade bara pistol. Ja, men hade ni inga mer grejer eller? Nej, men alltså, när man kör vanligt är väl också så eller? Ja, men du kan ju ha mini-Uzi och granater och sånt kan du ha i bilen. Avsågat hagelgevär. Det kan man också ha. Mm, det är coolt. Han var långt bort ni var då? Mm, det tog lite tid att åka. Åka den vägen, fast ni håller på att fippla lite med businessmannen också. Ja. Och så hade vi någon som somnade vid ratten också. Ja, lite lätt. Du ska vänster där. Ja, jo, jag vet, men jag såg en röd prick där så att jag tänker att... Är du trött idag, Softis? Ja, jag spelar in hela dagen idag. Ja, jag hör det. Och jag ska fortsätta efter det här med i antal timmar till. Fan, vad roligt. Ja. Ja, I know. Så blir det rendera i natt. Det här var en jättedum väg.
Vart? Ja, ah, där! Ja, ni... Jaha, ja. Nu ser jag vart... Nej. Det gjorde jag inte alls det. Där kommer vi på... Aj, där, var fan där. Är ni någonstans? Vi är på... Ah, vi är på en sån här... plan där man spelar brännboll. Baseball. Brännboll. Man kan säga att jag åkte lite fel. Det gör inget. Ah, nej. Sen är det nu på vägspärr där. Så vad fasen? Trixa bort det lite. Bra. Ja, det har ni verkligen gjort. Skaka av oss dem lite. Mm, man är ju lite proffs alltså. Undrar om businessmannen är lite halvrädd nu. Det tror jag. Han är får lite hoppas. Beskjuten. Bilen ser ju så där ut. Ja, jo. Men jag tror vi har ett ganska bra försprång. Här. Man hinner ju inte i fatten den där jäkla limousinen. Ja, det är klurigt där, men... Får, den verkar gå rätt fort. Ja, det är den. Fast den är ju liksom ganska seg top speed och väldigt seg ax. Ja, men det var det på den här motorcykeln med, måste jag säga. Det var inte men, alls men nu har jag liksom så här haft lite flyt, så att det är typ inte en enda bil i vägen. Håll den stadigt nu, Figgen. Jag jobbar på att... du, det är någon i ryggen precis. I ja, exakt, jag vet. Men han är lite för långt ifrån. Men nu? Jag bytte vinkel. Varför gjorde jag det? Jag vet. Du har suttit stilla för länge. Då blir det en sån här action-vinkel. Nej, men jag tryckte på R för jag tror jag skulle ladda om. Ja, det är sån här slow motion-grej. Ja, ja, precis. Det är en sån här snygg. Den siktar in sig på någonting. Skjuter du, Freddy? Jag jobbar på det, men det så går man ska hämta en bil. Bra där! Nej, Freddy! Du är själv nu. No! My Freddy! Take. Nu har inte jag någon pistol kvar. Där fick du smaka. Vad hände? Jag vet inte! Nej! Softies, ditt as! Jag har ingen pistol! Nej, jag gick inte utan pistol. Jag tror skotten tog slut. Jag tänkte inte på att man kanske hade limited. Ja, Freddy kommer en ny bil nu helt enkelt. Det hade man. Man hade inte mycket skott som helst tidigen. Nej, nu har jag slut. Nu pekar jag finger istället. Ja, det gjorde jag med. Fyra mag hade jag. Ah, ja, okej. Okay. Så då... Där kommer du igen. Ja, men nu har du nya skott, va? Ja. Det är som så att om någon får slut på skott att man inte ska döda dem, låta dem ta livet av sig istället. Ja. Vart tog Madde vägen då? Jag är på väg. Åh, vad det slirar! Skojar du, eller vilka... Ah! Jag har ingen... inget däck. Det krockar ihjäl dig! Jag köper fälgen. Jäklar, du fick sladd på honom. Ja, oh, man kommer in där bak kanske, man. Men alltså, vart är ni? Uppåt bergen, typ. Ja. Mm. Oh. Det låg en motorcykel. Här har ni varit. Såja! Nej! Såja! Jävla fin bredsida. Wow, oh. Det var en trappa jag körde in i. Welcome home, Mr. Businessman. Nej! Klarar du det? Nej! Ja, det gjorde de. Jag kunde inte skjuta med mitt finger. Sjuka. Jag var inte ens nära. Ja, jag ville skjuta. Det var svårt. Nej, det gjorde vi bra, Freddy. Ja. Nej. Åh, rank upp. Yeah! Rankar upp. Ja, till 11! Det var ganska nice. Mycket RP för den där. Ja, 1000 fick jag i alla fall. Jag fick 1,5. Nice. 1,2 till och med. Ja, ah, det var cool. Finns det någon mer liknande? Eller ska vi... Ja, det är det jag tänkte kolla nu. För nu får vi rösta, liksom. Så... Just det. Ja, just det. Det var roligt. Det var roligt. Mycket roligt. Arolig. Arolig. Oj. Sean Banan, jättebra. Bäst artist. Jag gärna ha någon som jag vinner på. Det är lite roligare då. Har du någon sån, Figgen? Finns det är skönt. Här? För en gång skulle när du inte vinna. Finns det... Vad det? Ja, det är bara sådana här, ja. Attackers have to take Air Force down. Say, Robert's got to one chance. Do it. But the attackers have to defend man as they need. Det här låter intressant. Ja, där är den top fan. Mm. Men den där... Top fan 2, heter den faktiskt. Nu blir det den 9. Det verkar livsfarligt. Vad ska man göra? Jag är den här flygplanen. Ja, det var den här vi körde med norrmän. Är det den? Ja, där. Jaha! Var det just tvåan också? Nej, det var nog top fan 1, tror jag. Okej. Hunters and Lasers. För den var ändå rätt rolig, tyckte jag. Ja, den var cool. Kan man flyga? Ja, ett lag flyger och andra lag åker krossar. Var det då i alla fall? Ja. Mm. Okay. Här var det sports cars. Står det. Okej. Okay. Interesting. One life to make
Make it count. Aha. Pippi. Då kör vi då. Yeah. Vi skulle ha varit 6 pers nu egentligen. Ja, jo. Det blir 3 mot 3. Ska några flyga och de andra skjuta ner dem, eller vadå? Exakt. Nej, tvärtom. De som flyger ska skjuta ner de som kör. Jaha. Ja, det är jättesvårt. Och det är jag och Freddy igen. Alltså, jag ber om ursäkt, Duldy Gaming, om jag pajar för er. Ja, nej då, det är ingen fara. Men ja, man kan ju säga att det blir ungefär 2 mot 2 då. Ja. Nu ska du inte underskatta dig själv. Du vann ju på det här tangseventet förra veckan. Ja, det gjorde jag jävla. Nej, det gjorde jag de faktiskt inte. Du är som en sån där maskformigt. Nej, det gjorde jag. Fast jag tror inte vi flyger. Yeah. Nej, vi ska åka dit. Eller vi flyger, det var helt. Ja, vi åker dit. Det känns lite farligt. Ska vi ha varsin eller? Ja, exakt. Ja, jag vann faktiskt med en kill där precis på slutet. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, okay. Det gjorde jag. Men det var nästan eller? Hela tiden gjorde du. Vad sa du? Du ledde nästan hela tiden gjorde du. Ja, det gjorde jag. Och nu ska jag komma följa ihåg. Gult? Ja. Fan, vad skjuter man då? Vart det? Space. Ja, här var det. Är det för jäkla bil jag har? Den har inte jag sett. Oj, jag missade vägen. Ja, det gjorde jag med. Jag tror du går att köra vilken väg som helst. Ja, det gör bara man kommer fram så. Ja. Och det här var inte lätt. Har du handkontroll, Madde? Nej. Nej. Då kan det bli svårt på flygplan. Ja, jag har sett när du har kört flygskolan. Eller när ni körde flygskolan. Ja, och den gick bra tyckte du. Åh, jävlar! Ja. Jag sköt, Madde. Bra. Där dog du, ja. Fan. Jag kan inte göra annat än att köra bara. Det var lite lättare med motorcyklar, tror jag. Med att man kan åka på berg och sånt lättare. Exakt. Ja, det går att svänga mycket snabbare med dem. Ja. Och nu ska jag bara sitta här och titta. Ja, men det går ganska fort där. Det där måste ha varit ganska nära ändå. Fast det är långt kvar, ser jag. Det är jättelångt kvar. Mm, det är 4 mil kvar för mig. Ja, då har jag 3. EFO! Det är uppe i öknen någonstans, tror jag. Fan att du inte dör där, alltså. Ja, men jag är just. Det måste ha varit skitnära, tycker jag. Nej, det var 4 mils avstånd. Det har ju väldigt svårt att tro. Ja. Nej! Kusligt! I ärma är det ju byta vapen med F. Jag hoppar ut! Perfekt! Nej! Ett mal mindre. Fan, den är dritten. Jag jobbar på det. Ja, då är det Freddy kvar här. Ja, jag litar på dig nu, Freddy. Det ska du inte göra. Nej, det ska du inte. Nej, alltså fy fan, alltså det, den här jävla armen, jag måste avprogrammera mig. Och när ni körde flygskolan, bara, nej, man behöver inte gasa. Det gör någon sig själv. Sen bara, nej, men motorn stannar! Freddy, tryck på G. Åh, jag facepalmade där då. Det händer inget. Jo, så, nej, nu tog du ut den igen, tror jag. Förstår inte varför jag sjunker. Nu är det bra. Nej, man behöver inte gasa. Men vi fällde inte ut landningshjulen heller. Nej, det gjorde du inte heller när du landade, nej. Det tänkte jag också var rätt kul. Varför fällde du inte ut dem? Nej, han landade på magen bara. Det är en Sigma-kvack. Jag vet inte hur man fäller ut dem. Är det andan? Tutknappen. Tut? Ja, du tutar när du fäller in och ut landningsstället. Ja, där är det. Ja. Woho! Vad hände? Nej, Freddy överlever någonting som han inte ska. Jag blir äkta i trädet! Yay! Ja, vi var. Fattar du vad svårt är det med tangentbordet? Ja, det är skit. Det kan jag tänka mig. Skönt, du är gevär där, eller? Eller gevär, kulor. Ja, kulsprute. Okay. Och jag tror den är nästan bättre faktiskt. Ja. För det är explosive damage, men för de här homing-missilerna verkar helt jävla värdelösa. Ja, de är lite udda. På UFO. Mm. Jag var ju snabbare än blixten. Nej, nu ska jag. Jag körde någon machine gun-aktigt. Det var mycket bättre. Ska vi åka bil nu? Jajamän. Jag är livrädd. Ska vi till något ställe eller? Yes, ja. Vi har en GPS-punkt. Jag tar den längs vänster. Yes. Då jag tar sista. Ja, okej, ja, då kör jag med mitten. Okej. För jag kommer inte komma. Okej. Jo då. Men starta då, biljävel. Det går bra det här. Jag tar en till där bak. Okej, jag trodde du menade att en längst bak. Ja, där var det en till. Jag såg inte den. Hur gör man? Hur kommer jag iväg? Det är bara gasa och sen trycker du bakåt. Okej. Okay. Här nu, jäklar. Får vi inte trycka in i varandra? Nej, det får vi inte göra heller. Och jag kommer iväg. Jajamän, vad bra gjort. Då är det lätta kvar då. Hålla sig i luften. Ja, precis. Det vet jag faktiskt inte. Mellanslag, va? Ja, om det är tangentbord så är det svaret. Ja.
Det är fint det här. Det exploderar i luften, hörru. Ja, jag hör det exploderar saker. Ja, de exploderar efter ett tag, tror jag, man bara skjuter. Nej! Aha, bra som det är. Ja, ja, nej, jag fick med mig en lyxstolpe hänger i vingen. Det hänger en lyxstolpe i vingen. Kom igen, Freddy. Det där gick inget bra. Det gick inte att flyga när den hängde där. Nej! Den hängde i en missil under vingen. Fan, det där gick snabbt så att säga. Är det slut redan? Ja. Aha! Jaha, hur dog Freddy? Det hann aldrig se. UFO sköt mig. Aha. I sprängde his ass. Det där gick skitfort ju. Ja, det gjorde det. Inne med en till, va? Ja, det gör vi. Ja, roligt! Vad fan, så där fort gick det inte med norskarna? Nej! Ja, men det var en annan bana. Det här var inne i stan och mycket större chans att klicka. Ja, jo. Ja, då var vi fyra i varje lag också. Jo, det var vi. Men det gick ändå väldigt fort. Jag får inte upp någon statistik och sånt. Jag kan gå vidare. Aha, det var lite seg. Ja, mitt plan åker rakt fram ute i havet nu. Okej. Jag tror att det har blivit någon bugg att jag inte kommer vidare. Det kanske kommer när vi kommer ifrån den här skärmen. Ja, för nu står den och väntar på UFO, tror jag. Ja, det gör den, ja. Nu kraschar planet ner i vattnet här. Nu där kommer jag vidare. Så, winner. Okej. Nice. Sådär, continuing. Skitbra spel. Ja. Winner. Jaha, då har vi kört bil och motorcykel och flygplan. Ja, ska vi se vad det finns här nu. Ja, nu vill jag testa något helt nytt. Air Force Zero är jag sugen på att testa. Air Force Zero 1 kan vi lika gärna köra då i så fall. 1, ja. Air Force Zero. Attackers have to take down Air Force Zero. Oj, jag råkar ta 5. Ja, det gör inget. Det var 2. Det var 1 ändå. Ja. Zero 5. Så jag har ingen aning vad som ska göras. Någonting med flygplan, för det var vi på en flygplats. Ja, jag tror man ska skjuta ner ett flygplan. Typ Air Force One. Mm, coolt. Köpa lite ammo här för 14 000 bara. Ja, det är lika bra. Ja. Air Force Zero has to make it to Los Santos International with the help of the defenders. Attackers have to take down Air Force Zero. Air Force Zero only got one chance to do it, but the attackers and defenders have as many as they need. Så att det är flygplan som jagar flygplan, alltså. Ja, precis. Någon ska vakta Air Force One. Åh, herregud. Ja, några ska skydda ett speciellt plan. Men shit, yes. Jag kan ju knappt flyga. Fast jag tror eventuellt så startar man väl kanske i luften nu. Ja, men det borde vi göra. Men det svåra är att flyga med tangentbord och skjuta samtidigt. Ja, alltså jag kör ju med jag släpper i musen och sen så kör jag med numpad och ja, så gör jag med. Ja, det gör jag med. Och sen skjuta med tummen liksom. Ja, ja, men det är ändå svårt. Så är det med den saken. Förlåt. Köpa en handkontroll. Wink wink. Oh, jag blev själv i mitt lag. Jag är Air Force Zero tydligen. Ooh. Ja, men då är det vi ska skydda då. Fast det var jag och Madde, tackers. Ska vi okej, ska vi panga? Stod det att ni var defenders då? Vi är defenders. Okej, då ska vi skjuta ner UFO. Jajamän. Oj, vi står på marken. Ska du skjuta ner ett UFO? Det kanske står något plan här, får vi hoppas. Det gjorde det. Här står det ett plan i alla fall, står det fler här. You are Air Force Zero. Är det bara ett plan? Ja, men nej, vi är på samma ställe. Nej, det var vi inte. Jaha, du står där borta. Okej, vi ska skjuta ner UFO. Han är ett rött flygplan på kartan. UFO, jag börjar taxa ut så får du taxa ut efter mig. Jaha, okej. Okay. Är du här inne i samma hangar? Nej, det är du inte. Nej, jag är precis på banan. Är ni i stan? Ja. Jaha, okej. Okay, då börjar vi på varsin flygplats. Men ni har ju attackflygplan. Det går jättesnabbt. Mitt är ju långsamt. Så, jag är uppe. Vad har ni då? Har du den stora jäken eller? Nej, det var inte så stor. Det var en som inte kände igen, det här planet. Ja, det var inte den här biffen med fyra propeller. Nej, precis. Nej. Det skulle varit mer passande faktiskt. Ja, jag får för mig att det är lite Brutus, men nu gör det nog inte. Det här ser ut som ett personplan bara. Så du ska egentligen åka och landa bara, va? Är det där du, Softies? Som är framför dig, ja. Ja. Ja, UFO, de är nästan på andra sidan stan. Jaha. UFO, skulle du kunna sakta in lite bara? Så vi hinner ikapp dig. Ja. Oj, vad har ni för plan då? Vi har fighter. Okay. Sådana som jag hade nyss. Ja, men då är vi likadana då. Men när det kommer attackplan och skjuter på mig, då drar jag så in till helvete. Det låter bra.
Ja, undrar vad fasen du har för plan. Är det så här jumbojet eller? Nej, det är ett litet plan. För det vet jag att det finns i ett mission. Ja, nu kommer de här. Boogie, 6 o'clock. Det där låter inte så bra. Boogie, booger, 6 o'clock. Booger, ja. Gud vad det piper håller på. Åh nej, jag har fått skjut. Mayday, mayday, I'm going down. I'm yelling timber. Ah! Nej! I'm hit! Gotcha! Åh, jag ska precis skjuta ner den. Det här måste ju vara skitsvårt. Ja. Men ni kanske måste åka med samtidigt. Ja, men vi var ju precis... Alltså, vi måste få ner er typ varje gång ni kommer. Jag såg inte er. Jag skulle jag vilja kunna disabla de här homing-jävlarna. Och man kan ju säga att man inte använder dem annars. Jo. Hur byter man emellan dem? Jag vet inte. Ja, tabbar det, just det. Då ska vi se, nu är jag hunter. Men vi är ju bara två, då har vi bara en defender. Ja, jobbigt läge. Ja, precis. Nice. Men vad är jag då? Okej, jag har... Jag är du... defender. Ja, du ska skydda mig. Okej, lycka till. Ja, detsamma. Vadå, är vi tre attackers? Vad litet planet var. Det är litet, ja. Det var jättetuntigt. Ja. Har du kommit iväg, Madde? Ja. Jag tror det. Är det där du alltså? Ja, hör jag. Jätteliten. Vart ska vi då? Till den flygplatsen som vi startade på. Förut. Men har vi en data som är det stora flygplanet? Nej, det är jag som är det stora. Vem är det bakom dig då? Det vet inte jag. Ser du på kartan att det är ett stort flygplan framför dig? Vi fick nog en bot som hjälper till. Okej. Okay. Måste det då? Ja. Ja, det gör det faktiskt. Jag ser inte på kartan. Vad skönt. Nej, men såg ni oss? Du har ett stort rött flygplan. Ja, när vi kom fram. Ja, nej för det... Nu ser jag det här. Ett flygplan! Åh, ejo, flygplan! Åh, ejo, flygplan! Fan, jag... Åh, herregud, jag vet inte vem som är fiende och inte. Nej, inte jag heller. Jag tror jag nej! Oh yeah! Jädra vad jag sprängdes. Loser! Winner! jag sköt ner... planet. Ja, men står det med loser på? Ja, det är jag och Freddy som var attackers. Jaha, ja. UFO var med oss. Ja. Jaha! Se det. Det är samma dag som vanligt. Det var därför inte du såg oss. Ja. Okej, jag skulle skjuta. Jaha! Vad fan? var det jag som förstörde alltså? För jag sköt... Nej, Figgen sköt ner mig i alla fall. Det är alltid samma lag ju. Verkar som. Nu ska vi se vart du får hamna den här gången. Vart är jag nu är jag på International Airport som hunter. Jag vet inte vad jag är som, men jag är ute på stora. Jag är med Figgen alltså. Jag är attacker. Jag har också attackers team nu. Men vem kör? Det är du Softis som kör, tror jag. Ja, men vem kör? Jag kör det som kör fula. Det som ska skyddas. Ja. Så det är Madde och UFO mot oss tre då? Yes. Man tror. Jaha, okej. Coolt! Jädrar, nu kör vi. Ska man någon speciell stans, ja? Ja, det är flygplatsen. Det är i öknen. Hur fäller man ner landningshjularna? Ja, det kanske. Jag tutar. Nej, de har redan nere. Med tutknappen. Ja, jag kör med handkontroll så det är vänster spak man trycker ner. Ja. We're going. Skyddar ni mig nu då? Jajamän. Ja, strax bakom. Det verkar gå rätt fort det där, hörru. Hinner inte riktigt i fatt. Ja, men jag har saktat ner lite. Ja, gör gärna det. Skulle ju vara trevligt om jag fick åka förbi dig. Kommer full kareta bakom dig. Typ under dig nu. Nu åker jag förbi dig. Full kareta. La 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 la. Ska vi se vart de är då. I got the boogie. Asså. Höger. Blame it on the boogie. Jag vet ju inte vem som är vem. Nej, du träffar mig. Oh, jag kan inte gasa. Jag kan inte gasa. Die. Suicide. Ja, jag fick respawna.
Ja, det är bara, vad heter det, ett plan som inte kan du spåna, och det är huvudplanen. Nej, jag hör någon jävla homing-missil! Nej, ah, du träffar! Sväng! Det var jag som träffade! Pund! Fan! Woohoo! Flög ut! Nej, det var jag som flög ut! Och vad svårt det här var. Ja, det var riktigt svårt. Ja. Men det var roligt! Ja, där ska man vara nog ganska många på. Gärna såhär 4 mot 4, det var väl 8 max. Åh, ja. Oh, handkontroll. Ja, det är betydligt lättare när man flyger. Ja, det får bli allt för den här veckan. Ja. Så får vi hitta på, jag tror vi utforskar den här världen lite mer nästa vecka faktiskt. Det gör vi. Ja. Flygplansvärlden. Ja, mer där jobbvärlden. Ja, ja. Mm. Fastnar jag i flygplansvin här. Åh, vad mysigt. Ja. Så, tack alla som har varit med. Och tack till alla som har tittat. Glöm inte att tumma upp videoklippet. Om ni gillar det, prenumerera om ni inte prenumererar. Är det inte obligatoriskt? Ja, det är lite obligatoriskt här faktiskt. Ja, annars kommer det Boogeyman och bor under er säng. Ja, precis. Yes. Plockar du era tänder? Ja, exakt. Och äter dem till frukost med fil. Mm. Nice. Glöm inte följa Watch Out for Noobs, UFO6M och Softies FFS. Jajamän! På YouTube och diverse sociala medier. Så även ses... kallat Duel The Gaming. Ja, så ses vi helt så... Det vet folk, käften. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Jajamän! Ficken, varför var det så elak vad du får? Är käften! Ficken, en elak YouTuber! The hate is coming.